Mats, vad är domat du har bara sjungit där och nötten? Ja, jag ser det. Det fanns en tid när Tony Torso inte fanns. Och en 140 meter hög kran var symbolen för Malmö. 23 september 1999 var Johan Rotman på studiebesök uppe i Kockumskranen. Och det var ju på den tiden när man varit lite diskussion i tidningen om man kunde utnyttja kranen till någonting annat, om man kunde bygga restaurang eller liknande. Så det var ju fantastiskt intressant att få komma dit och få se hur kranen såg ut uppe på plats, inuti och ovanpå. Johan hade tagit med sin nyinköpta videokamera. Han och de andra besökarna fick gå de 493 trappstegen upp i kranen. Och tack vare Johans bilder kan vi idag se hur Malmö såg ut då, för inte så länge sedan. Det var relativt klart den här dagen. Man såg hela Malmö och man såg över till Köpenhamn om jag inte minns fel. Det var ju även en helikopter som startade när vi var där uppe som åkte över på den tiden. Det var ju den här tiden det fanns helikopterlinje till Kastrup. Du, apropå landmärken, nu står vi högst upp i gängtappen, Kockums gamla huvudkontor. Har du varit upp i Turning Torso? Nej, jag har aldrig varit upp i Turning Torso. Så får det bli nästa filmprojekt? Ja, det får jag hoppas på.